Ja, Zlatan, vad säger du om matchen? Nej, vi förlorade. Vi spelade inte bra. Dålig plan, men vi ska inte fylla på planen. Utan vi var dåliga idag helt enkelt. Vi fick inte igång ett spel. Skapa inget. Sånt som händer. Vad beror det på, tycker du? Nej, vi är 11 man på plan. Det beror nog på allihop. Det är inte bara en eller två, utan det är allihop. Vad var det som inte funkade då? Nej, vi fick inte igång något spel. Vi skapar inget, vi tappar helt för mycket boll och ja, vi spelar inte helt enkelt. Om vi tittar på din insats och ditt agerande, hur skulle du vilja beskriva din egen match? Nej, men jag kommer från Ajax, vi är vana att hålla vid bollen. Jag kommer hit där, jag får inte bollarna så som jag får dem där, men jag ska inte heller fylla på det. Utan jag försöker så gott jag kan, men när jag får boll, det är klart man försvinner. Jag blir stillastående, kvittar om jag gör mål, det spelar ingen roll. Man blir stillastående när du inte får så bollar som du är van vid. Du hade en relation till publiken som skrek på dig och du gjorde ett sånt här, jag lyssnar nu när du gjorde mål. Vad säger du om publiken, den kroatiska? Nej, det är bara, de hörs mycket och det är bara, ja, vad ska man säga, de var många då. Ja, jo, det var de. Mm. Okej. Hur ska man förändra det dåliga idag, Zlatan, till något bra mot San Marino? Nej, vi måste få igång ett spel. Jag menar, det, om du ska ta dig till EM, du måste spela fotboll. Om du kollar i dagens fotboll, toppfotboll, kolla alla lagen i Champions League. Det är spelande lag. Det är inga lag som skjuter boll eller tappar boll. Vi måste spela fotboll helt enkelt. Och vad ska ni göra för att kunna lira boll då? Vi ska sätta in där i mittfältet så du ska styra och ställa. Fråga förmånskapten. Okej, tack så mycket, Zlatan.